Så där, då är klockan 08.30 och vi startar det här webbinariet med titeln Hur mår kommunikatörer på offentligt uppdrag? Välkommen! Det känns väldigt roligt att det har varit så stort intresse för det här webbinariet. Jag hoppas ni ska få mer. Mycket nytta och bra tips och även en del saker att tänka på. Det här samtalet ska ju handla om villkoren för att jobba med kommunikation på offentligt uppdrag. Jag som leder samtalet heter Hillevi God. Jag är kommunikationschef på fackförbundet DIK. Och med mig har jag en väldigt kunnig panel i form av Anna Wrede-Bett som är chef för rättssäkringskommunikation på Försäkringskassan. Vi har Fanny Palm som är pressansvarig och ansvarig för sociala medier på Malmö stad. Och Henrik Perle som är kommunikatör och samordnare för sociala medier på Linköpings universitet. Och dessutom Elisabeth Salas, vår egen biträdande förbundsjurist på DIK. Och vi ska ta avstamp i en rapport som vi på DIK har släppt alldeles för några veckor sedan. Som har titeln Detaljstyrning och censur. Och med undertiteln Offentliganställda kommunikatörers oro för samtiden och framtiden. Och den här rapporten den grundar sig i en stor enkät som vi gjorde till alla medlemmar som jobbar i offentliga verksamheter. Och då är det allt från bibliotekarier till kommunikatörer, museipedagoger, arkivarier och alla andra yrkesroller som är medlemmar i DIK och jobbar i offentliga verksamheter. Det finns väldigt många likheter mellan olika yrkesgrupper, men kommunikatörer sticker ut på vissa sätt utifrån sitt uppdrag. Och därför har vi gjort en särskild rapportuttag då, i det materialet. Och det är ungefär 700 offentliga anställda kommunikatörer som har svarat. Många av er som har varit med och bidragit i enkäten sitter säkert och lyssnar nu. Och då hoppas jag att ni tycker att det blev liksom ett bra och användbart material av det ni bidrog till. Rapporten i stort visar att offentliga anställda kommunikatörer idag brottas med många olika utmaningar, men väldigt tydligt handlar om nedskärningar. Samtidigt som man upplever att kompetensen och yrkesrollen oftast ifrågasätts i organisationerna. Och att man i det här allt hårdare samhällsklimatet som vi har sett får kommunikatörerna agera stötdämpare, ta emot hat och hot i sin yrkesroll. Och att det påverkar arbetsmiljön och riskerar i förlängningen att leda till självcensur. Man tvingas vara filter på sociala medier där tonen ofta är hård. Och det finns en misstro mot det offentliga. Och var tredje respondent då bland kommunikatörerna uppger att arbetsplatserna utsatts för hot de senaste 2 åren. Till exempel via sociala medier. Då är det ju såklart en majoritet som inte har upplevt direkta hot. Men vi vet att majoriteten upplever andra sorts liksom, negativa kommentarer och en liksom, stark negativ dialog ofta. Speciellt när man pratar om ämnen som väcker känslor. Och fler än var tredje kommunikatör, alltså 35%, är oroade över möjligheten att utföra arbete utifrån sina yrkesetiska principer som handlar förstås om transparens, demokratiska värden och att bygga förtroende för den offentliga verksamheten som man jobbar i. Och att det finns en stor oro för att offentliga verksamheter censurerar sig under det här trycket och inte kommunicerar i många viktiga frågor som väcker känslor, till exempel jämställdhet, klimat eller mångfald, därför att det blir en för tung börda att bära rent arbetsmiljömässigt. Och det här är ju förstås viktiga utmaningar som vi behöver diskutera inom yrket och bredare än så förstås. Och det är därför som vi sitter här idag. Men vi ska börja med att ställa frågor till er som tittar i en poll. Så då ska ni få svara på en fråga här som är: känner igen dig i rapporten? Och ska vi se om vårt team är med här. Paul, Agnes. Då kanske den inte riktigt var på gång än. Utan istället så. Ja.
Istället så bjuder vi in våra panelister. Och då ska vi börja med Fanny. Du är ju då ansvarig för sociala medier och du jobbar centralt i Malmö stad där ni har många olika konton och kanaler att jobba i. Känner du dig igen dig i det som den här rapporten beskriver? Ja, jag skulle säga att den beskriver vår vardag till 100%. I mitt arbete, jag är bland annat huvudredaktör för våra kommunövergripande konton. Så jag driver utvecklingen av vårt arbete med sociala medier och jag sitter ju inne i de här flödena varje dag. Och det jag ändå vill börja med att säga att hela vårt syfte, Malmö stads syfte med att vara i sociala medier, det är ju att ha en dialog med våra medborgare. Vi ser det som att när vi publicerar ett inlägg så startar vi en konversation med våra följare. Och vi ser också då att det finns väldigt många positiva effekter av det. Vi kan öka förståelsen för vad vi har för uppdrag. Vi kan också stärka förtroendet för vår organisation. Och vi jobbar ju också för att skapa och då stärka relationerna med alla våra målgrupper. Men det finns ju också då utmaningar i detta. Så det jag kan säga som jag har varit med om, det är väl att det är sällan som vi ser regelrätta hot mot oss eller mot vår organisation. Det är faktiskt väldigt ovanligt, så det vill jag betona. Däremot så är det ju väldigt mycket av det vi möter som är mer eller mindre obehagligt. Och det kan vara allt från att vi får väldigt, väldigt mycket kritik mot vår organisation till att man går till personangrepp. Så jag har ju varit med om att min intelligens har blivit frågasatt. Jag har blivit kallad för islamist. Jag har blivit kallad för hora. Jag har varit med om att människor har kollat upp min adress. Men jag vet ju, jag är så van vid detta, tyvärr. Så jag vet ju att det här är ju tekniker som används för att påverka. Det här är tekniker som används för att skrämmas. För att få oss att inte ta ställning för demokratiska värden. För att få oss att inte prata om de här sakerna. Men det gör mig fruktansvärt förbannad. Ja. Har du sett någon utveckling över tid när det gäller det här? Har det varit liksom under din tid på det här jobbet? Har det hänt saker? Ja, men det skulle jag väl vilja säga. Vi har ju sett under ganska många år, även innan jag började jobba i Malmö stad för 4 år sedan, jag har en bakgrund som journalist, att samtalsklimatet i sociala medier har blivit hårdare. Det har blivit råare. Och vi ser ju också en ökad polarisering mellan olika åsikter i samhällsdebatten. Vi ser att åsikter likställs i värde med fakta. Och det är ju inte bara vi som ser det här fenomenet, utan det finns ju flera studier som pekar på samma utveckling som en konsekvens av digitaliseringen. SKR släppte ju en ny rapport häromdagen bara som handlade om hot och hat mot förtroendevalda till exempel. På vilket sätt påverkar det här dig som person? Du blev arg, sa du? Jag blev arg. Mm. Det påverkar väl på många sätt. Även om man har byggt upp en motståndskraft mot det här, så gör det ju någonting med den när man ständigt utsätts för den här kritiken och det här negativa, det här otrevliga. Så jag skulle vilja säga att tyvärr så påverkar det ju faktiskt ens människosyn när man sitter i det där allt för mycket. Just det. Hur påverkar det din organisation, tänker du? Det påverkar oss på ganska många sätt. Det som händer är ju att man backar. Man vet att det finns vissa frågor. Hos oss handlar det väldigt mycket om trygghetsfrågor. Det handlar om frågor om antidiskriminering. Där det blir mycket, mycket känslor och mycket otrevliga kommentarer. Och det gör ju att man tänker efter flera gånger innan man väljer att kommunicera om de frågorna. Helt enkelt för att man vet att om jag kommunicerar om det här så kommer det bli väldigt jobbigt i kommentarsfälten. Och det blir ju någon form av självcensur, vilket i förlängningen leder då till att våra medborgare, de får inte ta del av den information, den kommunikation som de faktiskt behöver för att kunna fatta välgrundade beslut, vilket i förlängningen påverkar
hela vår demokrati. Bra, tack så mycket Fanny för den beskrivningen. Vi ska återkomma till dig lite senare och jag skickar frågan vidare till Anna på Försäkringskassan om du är redo. Nu är jag redo. Jag hade lite tekniska problem förut. Ja, för att fortsätta på Fannys resonemang. Jag jobbar på en myndighet, en stor myndighet som kämpar med lågt förtroende. Hög kundnöjdhet i för sig, men lågt förtroende. Jag skulle säga att vi absolut har våra troll i sociala medier, men det riktar sig främst mot myndigheten, inte mot kommunikatören personligen, utan kommunikatören hos oss är förhållandevis anonym. Är det personliga hat och hot så är det oftare tyvärr mot en handläggare. Det som kanske är vår utmaning, och självklart man känner ju igen sig i rapporten, det gör väl alla som jobbar som kommunikatör i offentlig sektor. Vi kanske känner igen oss mer gällande politiken, rågången mellan politiken och oss. Vi har ju hand om frågor som är av stor vikt för regeringen, som kan ha påverkan på regeringens förtroende, regeringens valresultat eller valresultatet. Det är väl någonting som påverkar oss mer. Jag ska säga att det kanske inte påverkar oss i jobbet, men det är absolut någonting som vi känner av. Så det var väl det jag tänkte på om jag ska fortsätta på Fannys resonemang. Är det någon? Jag tänker på utifrån ert arbete med att bygga förtroende för liksom, försäkringssystemet och Sverige och sådär. Har ni sett någon utveckling över tid där ni har liksom, sett en förändring i förtroendet generellt eller vad ni behöver göra för att liksom, bibehålla eller förstärka förtroende? Och, liksom, vi har ju ganska konstant ett lågt förtroende och har haft så länge jag jobbat på försäkringssystemet. Nu börjar det väl bli aningen bättre skulle jag säga. Vi administrerar ju så oerhört många försäkringar. Vi är 46 eller 47 socialförsäkringar. Så när det går bra för en så kanske det går dåligt för en annan. Jag skulle väl säga att det är lite jämna frågor. Finns det något särskilt i er kommunikationsverksamhet som väcker extra mycket känslor? Förlåt, vad sa du? Finns det någonting som ni jobbar med som väcker extra mycket känslor när ni vet att okej, när vi... Ja, assistansersättningen och sjukpenningen är ju det som väcker absolut mest känslor och som vi jobbar absolut mest med externt. Det går inte att sticka under stol med. Så är det. Och just assistansersättningen är ju väldigt, den väcker ju mycket känslor i både hos allmänheten och hos media, men även hos oss själva. Det är en fråga som är jobbig att jobba med. Hur hanterar ni det? Att det är väldigt känslostarkt. Jag skulle säga att vårt framgångsrecept är att vi alltid jobbar i team. Man är aldrig själv i en fråga. Man har alltid uppbackning av kollegor, chefer. Vi är alltid flera stycken. Vi pratar alltid om frågor. Vi diskuterar och det är okej att säga att man tycker att någonting är jobbigt. Och sen är det ju också som chef en prioriteringsfråga. Att man... se till att någon får avlastning eller att någon får undan en tag. Det är väl det som är vår framgångsrecept. Mm. Att alltid prata om frågorna och låta det vara okej att det är emotionellt och mentalt jobbigt. Ni har ju också, jag vet att ni jobbar lite på ett annorlunda sätt i era kanaler med det att handläggarna också är i de sociala medierna och svarar på frågor. Vill du beskriva det? Ja, vi har ju vissa kanaler som till exempel Twitter och Instagram som vi sköter helt. Men sen har vi till exempel Facebook Förälder som i stort sett sköts helt av handläggningen. Där det är handläggare som sitter och svarar på direkta kundfrågor. Och det är ett speciellt team som gör det. Ja, så går det till ungefär. Vi hjälper självklart till där också. Men de är den direkta, för det är ju de som är... Det är de som har kunskapen, det är inte vi. Vi har ju en generell kunskap, men inte den här detaljkunskapen om försäkringen. Mm. Just det. Men ni är ju många, beskriver du, och ni jobbar i team. Jag tänker att Försäkringskassan som myndighet, ni har ju jobbat med de här frågorna länge och haft liksom ett arbetssätt för att möta kritik och liksom starka känslor och sådär. Vad tror du...
vad har ni för verktyg för att hantera det som andra kanske kan lära sig något av, som inte kommer lika långt? Vad har vi för verktyg? Dels skulle jag vilja säga, det är väl att när man börjar hos oss, då pratar vi om det här redan på intervjun. Det är ju inte någonting som är okänt när man stiger in som och arbetar på Försäkringskassan. Man vet att vi har ett högt tryck konstant och att det är ett högt tonläge i media. Så man är ju förberedd på det. Man tycker oftast att det är kul. Men sen så är det ju det här, det som jag nämnde förut, att vi jobbar tillsammans. Man är dels ett team som går över olika kompetenser. Alltså man jobbar tillsammans, pressekreterare, kommunikatör, redaktör, webbredaktör, grafiker. Men man är också i ett team där man har sin egen kompetens. Att man tillhör en enhet med pressekreterare. Så man har alltid någon att prata med. Man har alltid en uppbackning. Sen har vi absolut de här vanliga säkerhetsgrejerna. Med incidentsanmälan. Vi har stöd från säkerhetsavdelningen etc. Men inom oss är det ju just det här med att vi jobbar tillsammans. Att vi kan avlasta varandra. Och att vi har ett tydligt stöd från våra chefer men även från vår ledning. Att vi har ett högt förtroende så man alltid känner sig trygg och har uppbackning inom myndigheten. Just det. Tack Anna. Jag tänker att vi switchar över till Henrik. Du jobbar ju på Linköpings universitet och med att samordna kommunikationen i sociala medier, och du jobbar tillsammans med ett team på ett gäng. Känner du igen dig i det som rapporten beskriver? Ja, men det gör jag absolut. Det är ju för oss som lärosäte så är det förstås, precis som för alla andra, det är viktigt att vi kan skapa ett förtroende i vår kommunikation till målgrupperna, och det kan ju handla om då presumtiva studenter och presumtiva medarbetare och forskare. Och där ingår det ju till exempel att vi vill visa på att vi har en stor internationell bredd, både bland studenter och doktorander och forskare vid universitetet. Och att vi är inkluderande då kring alla typer av normer. Så. Våran kanske viktigaste kommunikationsinsats är ju under den här ansökningsperioden som under våren, där vi då vill nå ut och berätta om våra utbildningar och vad vi har att erbjuda. Och där är det även våra egna studenter som medverkar i den kommunikationen. Och det är också ett sätt att bygga ett förtroende till målgrupperna och i det engagemanget som uppstår då kring den här kommunikationen också. Och där märker vi av, jag har precis nu egentligen kommit från en månadslång kommentarstorm kring den kommunikationsinsatsen, för att vi har ju studenter av alla möjliga etniciteter som medverkar då i det här. Och det orsakar en mycket hat och rasism i kommentarsfälten. Och när det här... Det var väl kanske under förra årets ansökningsperiod och kommunikationen kring den som det här tog sig i uttryck i en sån mängd som vi gjorde att vi blev lite tagna på sängen av det. Vi var oförberedda på att det skulle bli så många kommentarer och så ihållande också. Så då uppkom ju diskussion om hur gör vi nu? Måste vi ta ner några av de här inläggen som orsakar mycket kommentarer, eller hur kan vi hantera dem? Men det ville vi förstås i det längsta undvika att behöva ta ner delar av kommunikationen. Så det handlar ju om att tillsätta resurser då, som kunde hantera kommentarerna istället. Men konsekvensen blev ju då att då fick man lägga annan innehållsproduktion och annan kommunikation på is för att det tog så mycket resurser och att hantera det här hatdrevet som uppstod. Ja, och hur har ni förändrat ert arbetssätt, tänker du, sen det här blev ett större problem? Vi är ju mer förberedda såklart, tar höjd för det här redan då inför den här typen av kommunikationsinsatser.
Men jag känner också att vi har fortfarande en lång väg att gå för att vara helt i fas med att kunna hantera den här typen av reaktioner och ja, hatkommentarer. Mm. Har det fått några konsekvenser för de individerna som faktiskt blir utsatta? Hur hanterar ni det? Ja, men potentiellt. Vi insåg att vi fick ju stämma av och höra med alla som var inblandade i och syntes i bild och sådär. I de här inläggen som fick mycket kommentarer. Att kolla av att, hur de mår. Se att, om vi kunde stödja på något sätt och hur de själva såg då på sin fortsatta medverkan i kampanjen. Så, och det var ju inget kanske vi var riktigt förberedda på då. Just det. Men har det någon gång, tänker du, hänt att ni har övervägt att ändra på kommunikationen för att hantera reaktionerna? I förväg eller under tiden? Bara i det akuta läget när man märker att nu så drar det här iväg bort liksom, i en större omfattning än vad man hade trott. Och det handlar om att kunna uppfylla liksom, sina juridiska skyldigheter i de sociala kanalerna. Då är det ett alternativ såklart. Men som jag sa, det är något man i det längsta vill undvika. Det är inte, man ska inte låta kommunikation drabbas av hat och rasism. Så snarare så har det ju handlat om att nu höjer vi istället laddar upp för att kunna hantera den sortens reaktioner istället för att ändra på någonting. Mm. Just det. Då ska vi se, då har det kommit en ny poll där ni kan svara på frågan om ni någon gång undviker att kommunicera därför att en fråga väcker känslor. Inte för att ni inte vill kanske, utan mer för att organisationen inte riktigt är riggad för att hantera det som kommer efter. Så det får ni gärna svara på och vi är spända på resultatet. Det var ju en hel del av er som har svarat att ni delvis känner igen er i det som rapporten beskriver. Och jag tänker att det är en ganska naturligt svar, därför att det är såklart att den här problematiken är ju inte allt i det som en verksamhet är, eller den totala delen av kommunikationen, utan det är en del av problembilden. Men andra har sagt att jag till 100% är det här min vardag. Så det beror nog lite på uppdrag och verksamhet och hur nära man är medborgarna, tänker jag. Och ni har säkert olika förutsättningar också att hantera det. Och då tänker jag att vi ska prata mer om med vår panel. Vad är egentligen nycklarna och lösningarna på den här utmaningen? Så Henrik, vad tycker du att ni har lärt er efter att det här första kommentarsfälten som blev liksom ohanterliga? Vilka tips kan du ge till de som lyssnar? Men om man är en lite större kommunikationsavdelning där flera enheter eller grupper kan vara inblandade i en kommunikationsinsats som kan ge reaktioner, så har vi lärt oss att det är viktigt med intern kommunikation så att alla instanser eller alla delar i kommunikationsinsatsen så att säga är insatta och förberedda och har möjlighet att ta höjd för den arbetsinsats som det kan komma att bli. Sen även att man bara tänker tanken att göra en riskbedömning för kommunikationen. Vad kan, vilka reaktioner och respons kan det ge? Och sen då se till att ha resurser att frigöra om det väl då blir så att man sitter där i en kommentarstorm. För att det kan bli tungt för de ordinarie sociala medieansvariga att sitta i en väldigt långvarig kommentarstorm. Ja, vad sa du? Flera månader lång är den senaste som ni har hanterat. Berätta mer om det. Ja, men ungefär en månad ungefär har varit den största delen, men kanske under ett par månaders tid kan man nog säga. Och det är just nu inför när det har varit den här ansökningsperioden då vi går ut med en ordentlig kommunikationsinsats.
Så under den tiden så har man inte, då har man inte tid för mycket annat än att hantera det här. Men jag tänker, ni är ju ett team, jag upplever att du har en organisation bakom dig där resurser kan frigöras. Men många kommunikatörer vet jag sitter mer ensamma i ansvaret för sociala medier. Det kanske inte finns så mycket kollegor som också är kommunikatörer att bolla med eller ta stöd av. Vad är liksom, kan du ge några, vad är era principer för att hantera ett kommentarsfält? Vad är det man tar bort? Vad blockar man? När svarar man? När ringer man säkerhetsavdelningen? Ja. Svåra avvägningar ibland. Ja, men det är det absolut. Nej, men vi tar ju såklart bort allting där det egentligen, allt som har någon slags brottslig grund, självklart. Liksom, när det handlar om diskrimineringsgrund eller överhuvudtaget hat och förolämpningar och så. Men vi har ju också, ifrån att när vi hade tidigare så hade vi färre resurser att ta hand om sånt här, och då var vi ju förstås mycket mera, då var vi tvungna att radera mycket mer för att vi hade inte tid att kunna sitta och bemöta allting, medan vi nu har ändrat strategi till att i möjligaste mån gå in och svara och bemöta istället och bara radera när det är, går liksom helt överstyrt. Just det. Bra, tack så mycket. Då vänder jag mig till dig, Anna. Vilket arbetssätt har ni för att stötta medarbetare när kontakter blir utmanande med de som ni möter? Vad är viktigt som chef? Vad sa du? Vad är viktigt som chef? Ja, precis. Ja, men det är ju igen det här med att stötta medarbetarna, förutom liksom att om det handlar om riktiga hat och hot, så är det ju viktigt att ta hjälp av säkerhetsavdelningen och göra incidentanmälan och så. Men då, men även annars, så det är ju det igen att det handlar om att som chef måste man våga prioritera. Man måste våga prata med medarbetarna. Man måste kunna ha den här öppenheten och tilliten i gruppen när man kan prata om de sakerna. För det handlar ju om någonting som kan vara emotionellt och mentalt jobbigt. Så det gäller ju att ha den tilliten i gruppen, att man kan säga att det här är jobbigt. Och sen så handlar, tycker jag ju att den här, det som jag nämnde förut, att framgångsfaktorn för oss har ju varit det här att man kan bytas av. Man, till exempel om man, nu har vi pratat om sociala medier, men om man är pressekreterare till exempel, att man inte har jouren själv hela tiden, utan att man byts av, att man... att man inte är ensam, utan man hela tiden har kollegor som kan hjälpa sig. Det är ju någonting som är viktigt. Ja. Jag vet inte om jag svarade med. Ja. Bra, tack så mycket. Fanny då, i Malmö där ni har jobbat med de här utmaningarna väldigt mycket, vad är det som har fungerat? Vi har gjort väldigt många olika saker. Från centralt håll så ser vi att vår uppgift är ju att stötta kommunikatörerna då ute i förvaltningarna så att de har de förutsättningarna som de behöver för att kunna fortsätta driva vårt viktiga uppdrag och att vi ska kunna fortsätta bidra till det demokratiska samtalet. För vi vill ju att våra plattformar, att våra sociala medier ska vara en plattform för ett demokratiskt samtal där människor med olika åsikter kan mötas och ha ett respektfullt samtal. Det är liksom utgångspunkten. Det kan ju bli väldigt, väldigt tufft att behöva sitta där och hantera det, för människor har väldigt mycket åsikter. Så dels så har vi ju väldigt tydliga riktlinjer för, men vad bemöter vi? Hur bemöter vi? Där vi ju jobbar väldigt aktivt demokratifrämjande och tar ställning för de demokratiska värdena i vår grundlag. Det är också kopplat till de frågorna som det ofta blir mycket diskussioner och mer hat. Så där har vi jättetydliga riktlinjer för vad vi bemöter och vad vi raderar och hur vi bemöter. Vi har också jobbat fram en handlingsplan för hur man kan hantera hot och obehag. För nyckeln här är just det här med obehaget, eftersom det är ganska lite som är hot, och de hanterar vi utifrån rutiner för hot, tar kontakt med säkerhetsavdelning. Men väldigt mycket är ju det här som bara är obehagligt. Så där har vi då jobbat fram handlingsplaner för hur vi hanterar det.
Där det bland annat är jätteviktigt att kan man, att man förbereder, man vet att det är en fråga, den här kommer att bli känslig, att man förbereder en FAQ, frågor och svar med alla möjliga konstiga kommentarer som kan komma, så att man har det redan när man publicerar. Också att man inte, som de andra har varit inne på också, att man inte är ensam. Jag har som mål att ingen ska behöva sitta i ett hetskt kommentarsfält i mer än 2 timmar, utan att man ska bytas av. Att man tar pauser. Det är ju lätt liksom att man rycks med i det här, och det kan vara svårt att hålla sig neutral och jobba med låga effektivt bemötande. Så det är jätteviktigt att bara lämna tangentbordet, gå därifrån. Låt en kollega titta på det man skriver, och just att man byts av, för det vi också sett, om man byts av, om det är flera namn som figurerar i kommentarsfälten, så minskar vi risken för att det blir personangrepp. Sen har vi också utvecklat en simulator för att kunna träna på dialog och kriskommunikation i sociala medier. Och syftet med den är ju att våra medarbetare ska kunna öva i en trygg miljö på de här tuffa och svåra samtalen. För att på så sätt öka tryggheten när de väl sitter där skarpt. Tanken med den är ju också att chefer ska kunna träna i den för att få en ökad förståelse för vad det faktiskt innebär för de medarbetare som sitter i sociala medier, för att se hur det faktiskt funkar där. För att på så sätt också kunna bättre stötta sina medarbetare. Så det är några av de sakerna vi har gjort. Ja, men otroligt intressant, och säkert, jag kan tänka mig att det är flera som antecknar nu. För att det låter som det måste vara väldigt nyttigt sätt liksom att träna och värma upp för skarpt läge. Hur länge har ni jobbat med det? Den här simulatorn blev väl klar för ett och ett halvt år sedan eller något sånt. Så vi har kört skarpa övningar nu i, ja, men det är väl drygt ett år eller så. Mm. Så bland annat vi har ju lämnat över så att mycket av dialogen på våra huvudkonton sköts nu av våra kommunvägledare på vårt kontaktcenter. Så innan de fick det här uppdraget så fick ju de utbildning både hur vi jobbar med dialog, men också i hur man hanterar hot och obehag och i den här simulatorn. Och sen så kör vi vidareutbildningar hela tiden liksom, så att man kan få träna igen, är tanken då. Ja, det låter bra. Har ni även någon form av psykologstöd eller samtalsstöd för medarbetarna? Det har ju vi sett har varit utmanande när vi har tittat på det, eller min chef och HR har tittat på det. Men vad finns det för några som är specialiserade på detta, och det har ju varit svårt. Alltså företagshälsovården har ju inte haft, de har ju inte kompetensen på det sättet, för de vet inte hur det ser ut i sociala medier när vi vill prata om just de specifika bitarna. Men det är klart att vi kan få stöd via företagshälsovården om vi behöver. Men det jag har kunnat känna är att vi kanske behöver en annan typ av stöd, där man också behöver få en ökad förståelse för varför gör människor så här i sociala medier. Och kunna bolla det för att på så sätt klara av det bättre, tror jag. Om man har en ökad förståelse för varför det blir som det blir. Varför samtalen tar den vändning de tar. Mm. Tycker du att du har lärt dig varför det blir som det blir? Eller söker du fortfarande efter svaret? Jag söker väl, alltså jag har ju en mycket större förståelse idag. Eftersom jag ju också har jobbat väldigt mycket med sociala medier. Många av mina kollegor, det är ju bara en del i deras arbete. Det har varit en av mina huvudfokus. Så jag har ju kunnat läsa på och vidareutbilda mig. Och jag tänker väl att jag har nog ganska bra förståelse, men man kan alltid öka på den, känner jag. Mm. Mm. Jag pratade om att man kanske skulle plugga lite psykologi bara för att lära sig mer om hur människor fungerar i sådana här sammanhang. Ja, verkligen. Det är nog många som skulle ha nytta av. Då ska vi se om vi har fått in några frågor. Jag tror kanske... Det har inte landat några
hos mig än så länge. Men är det någon av er som känner att ni vill ställa frågor till panelen eller till Elisabeth som är jurist, så är ni varmt välkomna att göra det. För jag tänkte vi skulle koppla in Elisabeth. Du har ju full koll på arbetsrätten och arbetsmiljöfrågor. Här har vi ju en situation där kommunikatörernas arbetsmiljö också blir, liksom påverkar det demokratiska samtalet. För ibland kan man behöva eller känna sig tvungen att på grund av arbetsmiljön när vi jobbar i sociala medier till exempel, att det fattar beslut som påverkar vad vi pratar om. Så då är ju delvis en säkrad arbetsmiljö för kommunikatörerna vägen till ett bättre demokratiskt, mer transparent samtal. Så det är viktigt både för individen som ska må bra på jobbet, men också för hela vårt samhällsbygge. Så då tänkte jag ställa frågan till dig. Vad har egentligen arbetsgivaren för ansvar för hur kommunikatörerna mår på jobbet? Ja, precis. Precis som du säger, det är ju liksom sättet att komma åt det här är ju faktiskt att trygga arbetsmiljön för trygga kommunikatörer. Det ska ju inte vara, som Fanny var inne på, att det liksom hänger på en själv. Att man själv känner att så här, det här är mitt liksom samhällsuppdrag som gör att man liksom orkar med. Utan det måste ju finnas liksom en plattform. För annars är ju risken att det bygger väldigt mycket på att man har individer som tar det här ansvaret. Annars väljer man kanske hellre att så här, ja, men vi publicerar inte den här bilden. Eller vi väljer inte att ta den här diskussionen. Så att det hänger väldigt nära ihop arbetsmiljöfrågan och demokratifrågan just i den här. Och det jag liksom först vill liksom trycka på är att den digitala arbetsmiljön är precis lika mycket en arbetsmiljöfråga som den fysiska arbetsmiljön. Och det är ju arbetsgivarens ansvar. Alltså min arbetsmiljö som anställd är ju arbetsgivarens ansvar, oavsett om den är digital eller fysisk. Och där tror jag att vi behöver liksom ta några steg framåt och lyfta de här frågorna att det kommer upp. För det jag tänker är liksom, ni har ju tagit upp jättemånga bra sätt hur man kan jobba med det här ute i verksamheterna. Jag tänker att det systematiska arbetsmiljöarbetet, det är ju en jättebra plattform att lyfta in även hot och hat och liksom den typen av frågor, liksom digitala frågor, att det ska ju vara en naturlig del i det systematiska arbetsmiljöarbetet. Där man både tittar på liksom, vad finns det för problem, hur kan vi åtgärda det och att man kontinuerligt följer upp det. Och det ingår ju också i arbetsgivarens ansvar. Sen tror jag också, precis som ni också har varit inne på, att ha tydliga rutiner för att hantera både det dagliga arbetet för de som sitter liksom kontinuerligt i de här forumen och behöver hantera de här. Men också rutiner för stora hatstormar. Så här, man behöver ha det på plats innan. Så att man inte behöver bli tagen på sängen. Och då sitta och liksom försöka jaga rätt på folk som kan hoppa in. Utan att man redan innan har satt sig ner och satt en rutin. Som man också kontinuerligt följer upp. För det är också det. Regelrätta hat, det tror jag att väldigt många har rutiner för. Men just det här som Fanny pratar om, det som är bara obehag, det som gör att man liksom, det blir jobbigt i längden. Även om ingen säger så här regelrätt, så här, jag hotar mig, eller så blir det ändå att kontinuerligt sitta med det här är ju en arbetsmiljöfråga i högsta grad. Men vad kan man göra som enskild medarbetare om man inte känner att man har rätt förutsättningar? Om man sitter där kanske, man har inte någon uppbackning för organisationen, har ganska ensamt ansvar för ett antal kanaler där det ofta eller då och då blir liksom, ett obehag, väldigt hög belastning för mig när jag ska liksom hantera och vara i det där. Hur gör jag då? Ja, och där tror jag också, alltså det alla har pratat om här är ju just behovet av stöd. Och behovet av att prata med någon. Så att
det liksom första steget är ju liksom, tig inte i tystnad och tänka att så här, jag biter ihop, jag kör hårt. För jag vet att många kommunikatörer är väldigt liksom, har väldigt hög arbetsmoral, brinner väldigt mycket för sitt jobb. Men att liksom, steg ett är att prata med någon ni har förtroende för. Steg två, prata med din chef, för det måste man alltid göra. Det är liksom... Det är liksom A och O. Ringer ni medlemmar till oss så kommer vi alltid att säga så här, har du pratat med din chef om det här? Så att det behöver man också alltid göra, även om man känner så här, nej, jag kommer inte få respons, så måste man lyfta det med sin chef. Och det gäller även om det är saker som bara känns lite jobbigt, lite obehagligt, för det är sånt som i längden kan göra att man blir liksom uttröttad. Men sen tycker jag såklart att man ska höra av sig till oss om man är medlem. Vi har ju också det som vi kallar för kommunikatörsstödet som är öppet för även icke-medlemmar att ta kontakt om man behöver bolla. Och då kan vi också titta på ja, men vilka möjligheter finns det? Finns det ett skyddsombud som man kan ta kontakt med? Har man pratat med chefen? Vilka möjligheter? Så vi kan hjälpa till att sortera i det. Men jag tror att en väldigt viktig nyckel i det här är att inte bara bita ihop och sitta tyst. Utan ta stöd. Bra, tack Elisabeth. Och jag tänker att en viktig motivator för att kanske göra det där som man behöver göra för att säkra sin egen arbetsmiljö kanske är att man också kan göra det därför att liksom, det är viktigt ur ett demokratiskt perspektiv och att faktiskt så här, bygga förtroendet för den verksamhet som man jobbar i. Din arbetsmiljö är också garanten för att det ska funka bra i dialogen med medborgarna och de ni finns till för. Det ska inte vara så, utan din arbetsmiljö är viktig även om det inte är demokratifrågan, men absolut. Men jag tänker också utifrån den här insikten om att det finns de här verktygen för att hantera hat och hot och det tas på allvar. Den här, så här långsamma nermalandet av av hopp och livsgnista som man kan känna när man är länge i ett destruktivt kommentarsfält. Det är också någonting att ta på allvar. Vill du säga något mer tips, Elisabeth, innan vi samlar ihop oss? Nej, jag tycker att det har kommit upp alltså väldigt mycket av det som vi också pratar om har ni redan lyft. Alltså det här med att ha rullande scheman, att ha beredskap, att se till att ha ett bra team och jobba tillsammans med. Sen tycker jag att samtalsstöd är en bra sak att ha, även om det kanske inte är så att man har expertis liksom, just inom det här området, så kan det ändå finnas en poäng i att ha någon utomstående och prata av sig, bara få känna att så här, det här är jättejobbigt, så att man kan faktiskt ta hjälp av företagshälsovården även om de inte har expertkunskaper. Bra, tack så mycket. Då börjar det bli dags att samla ihop den här diskussionen. Det har varit många bra tips och berättelser tycker jag. Men jag ska gå runt till er som sitter i panelen. Börja med Henrik. Om du skulle vilja liksom lyfta fram något enskilt liksom, tips, tanke eller insikt som du vill skicka med de som lyssnar. Vad skulle det vara utifrån din erfarenhet? Men då ansluter jag nog mycket till det som Elisabeth just var inne på här, att både man själv och kollegor och egentligen hela kommunikationsverksamheten som man sitter i bör vara medveten om att det kan vara oerhört påfrestande och ha den här rollen då som stötdämpare mellan organisationens kommunikation och de hatfulla och kränkande kommentarer som man då måste bemöta. Och även hur professionell man än är och även om man då rider ut den här stormen som pågår så är det tärande i längden. Och har man då inte en plan för det här så då finns ju risken att det faktiskt påverkar kommunikationen och hur man väljer att kommunicera. Viktiga och ämnen då som kan vara kontroversiella som ja, mångfald, klimat och jämställdhet.
Bra, tack. Fanny, vad vill du skicka med? Jag tycker vi har varit inne på mycket av det, men något av det viktigaste tycker jag, det är väl att man kanske just att man tar fram en handlingsplan för hur man arbetar även med det här som är obehagligt, inte bara när det kommer hot, utan hur hanterar man när det blir mycket obehag, när man hamnar i en kritikstorm, så att det finns förberett redan innan. Ja, men hur gör vi då? Och att i den finns det här med hur skalar vi upp organisationen? Hur ser vi till att man inte behöver sitta där för länge? Vad har vi för typ av stöd, debriefing efteråt? Det är väl en av de viktigaste sakerna tycker jag. Och att man hela tiden jobbar med att öka förståelsen i övriga organisationen. Om vad det faktiskt innebär, hur samtalsklimatet ser ut och vad det innebär för de som sitter där. Tack så mycket. Och Anna, vad har du för tips? Ja, men det jag tänker på, det är ju vikten av att inte bita ihop, som Elisabeth sa, utan att man faktiskt vågar säga att det här är jobbigt, det här tycker jag är obehagligt. Och att man har ett sådant klimat på arbetsplatsen att man kan prata om det både med sin chef och sina kollegor. Det tror jag är A och O. Hur har du... Alla andra tips också är jätteviktiga, men det är en sak. Ja, här har vi faktiskt fått in en fråga och en kommentar. Lena säger att det... väldigt vanligt att många webbinarier har mycket fokus på större organisationer och många är ju små och man jobbar inte i team och kan inte byta av. Det vore intressant att lyfta upp de frågorna och det perspektivet, och det får vi ju tänka inför kommande webbinarier också. Nu är vi ju alla vi som sitter här, alla ni som sitter här jobbar ju i team och har möjlighet att byta av. Men kan ni tänka er in, kanske du Elisabeth, vad kan man göra om man inte har ett team att ha stöd i? Men du som är chef, Anna, har du något tips? Ja, den där är ju jättesvår faktiskt. Det var länge sedan jag jobbade i en sån liten organisation. Men jag känner en sak som jag tycker är viktigt, det är ju att man har en uppbackning från sin chef och sin ledning. Det tror jag är jätteviktigt, för det skapar en trygghet. Kanske inte hjälper där, men det är väl också det som Fanny var inne på. Kanske har man även i en liten kommun, kanske finns någon kollega som jobbar med något annat som kan vara behjälplig i krissituationer, som man kan lära upp så att när det blir en kris att man kan bytas av. Mm. Det var en idé jag hade, men jag hade behövt tänka lite på den här frågan, kände jag. Henrik då, jag tänker mig att ni är ett lite mindre team ändå. Vad är det som har gjort att ni har kunnat få liksom begära in extra resurser då ändå när det bränner till? Nej, men det är väl just när man ställs i den situationen att man ser att här krävs en så stor arbetsinsats att vi inte klarar av det själva. Och då har man att välja på att antingen ta bort kommunikationen eller så tillsätter man mer resurser. Och min tanke är att är man, vi var ju även färre som sysslade med sociala medier tidigare också. Och i ett sånt läge så, ja, men då handlar det nog att man som, där måste då chefen också vara medveten om att här kan det krävas att man tar in någon extra på något sätt, för att det blir ohållbart för en person till exempel. Mm. Då ska vi se. Vi har en fråga som är: har ni bra modeller för bedömning av ett inlägg innan en publicering för att avgöra lämplighet och justera budskap och bilder? När behöver man ha extra beredskap? Hur gör ni den bedömningen? Och då frågar jag Fanny. Vi har ingen specifik modell, utan vi vet väl, vi som jobbar med de här frågorna, vad som kan röra upp känslor och inte. Och då försöker vi ju förbereda oss extra. Men det var faktiskt något bra att ta med sig, att man kanske ska ta fram det. Utan det är mer bara att vi av erfarenhet så,
så vet vi helt enkelt vilka frågor det handlar om, där det kan bli någonting. Ibland blir vi överraskade. Det hände mig faktiskt i veckan. Mm. Men då har vi ju bra rutiner, som tur är, för hur vi hanterar det. Ibland så drar det ju iväg på någonting där man inte alls är beredd på att det ska göra det. Och det kan ju framförallt vara till exempel på Twitter, där vi inte är speciellt aktiva själva, utan vi är mer reaktiva och svarar när folk hör av sig och pingar in oss. Där kan det ju dreven dra igång utan att vi har någon är förberedda alls. Liksom. Mm. Men då har vi rutiner för det. Mm. En annan fråga som många är engagerade i den här frågan om, som också stod i inbjudan om vi kanske inte har tagit hand om riktigt i diskussionen, är det här om den ifrågasatta yrkesrollen för kommunikatörer, där det på många håll i landet faktiskt också har varit ett politiskt krav att man ska dra ner på antalet kommunikatörer. Och det är samtidigt som arbetsbördan växer för kommunikatörer, det finns många kanaler, det finns ett hårt tryck och ett stort behov av att liksom förklara och stötta verksamheterna med kommunikation. Är det någonting som ni också känner av i era verksamheter, Fanny till exempel? Ja, vi har haft det från förslag uppe i vår politiska ledning från oppositionen att dra ner på antalet kommunikatörer här. Och vi har ju ständigt diskussioner, framförallt på Twitter, med människor som ifrågasätter varför vi finns överhuvudtaget och vad vårt jobb egentligen handlar om. Så där har ju vi då plockat fram, vi har faktiskt tagit fram en hel sida på vår webb som handlar om vad kommunikatörer är och gör, vad vi bidrar med för verksamheten, med frågor och svar och så, som vi använder oss av när de här diskussionerna kommer upp. Just det. Ja, men det var ett bra tips. Henrik, finns den här diskussionen på din arbetsplats som är ett universitet? Vi hade ju bara för någon månad sedan en debattartikel i DN om att kommunikatörerna parasiterar på forskningsanslagen. Finns den här diskussionen hos dig? Ja, men det gör den ju. Det märker man av på olika sätt liksom inom den akademiska världen, att det ifrågasätts. Att antalet kommunikatörer växer och vad vi är till för och så. Det som är paradoxalt i det hela är att vi ser hela tiden hur efterfrågan på våra tjänster, liksom, att den efterfrågan växer inom verksamheten, som inom universitetet, så är det fler och fler som efterfrågar våran hjälp, vårt arbete. Ja, men, och det är ju någon sorts, tänker jag, en paradox att samtidigt som kritiken mot oss ökar så ökar också efterfrågan. Mm. Och det är någonting att försöka hålla sig i, att ja, men det finns några som är starka motståndare, men det finns också väldigt många som uppskattar det stödet. Och det blir ju, jag tänker i de överlappande kriser som vi har med liksom elkris, vi har haft pandemi, vi har en kommande klimatkris, så kommer ju kommunikation vara en kärnverksamhet i att möta de utmaningarna. Så jag tänker att vi bör ha en ljus framtid ändå, så länge vi får rätt förutsättningar. Då ska vi se, Fanny har räckt upp handen här. Ja, alltså vi har ju pratat väldigt mycket om det här i vår organisation. Och det vi också har pratat om är att vi är ju väldigt bra på att kommunicera om vad andra gör, om vad våra verksamheter gör. Men vi har kanske ett arbete att göra när det gäller att kommunicera om vad vi faktiskt gör och vad vi bidrar med. Och det är någonting som vi är på gång med här hos oss. Men det tänker jag att vi alla behöver ha med oss. Hur kan vi kommunicera om det? Jag vet att Sveriges kommunikatörer ju driver den frågan, men vi behöver alla kanske jobba med det även i våra verksamheter, i våra organisationer. Bra, och jag vet att det har kommit en fråga här i kommentarsfältet om du skulle kunna länka till den här sidan där ni beskriver vad kommunikatörerna gör i Malmö. Så det kanske kan vara någonting bra för andra att inspireras av. Jag håller med, och det är ganska tydligt här i kommentarsfältet att ni har liksom önskemål om att vi ska djupa mer i just den frågan. Hur kan vi jobba med att skapa en ökad kännedom om kommunikatörernas yrkesroll. Och liksom att vi får en ökad respekt för den professionalist,
den professionella kommunikatörens arbetsuppgifter och hur de bidrar till nytta i offentliga verksamheter. Anna, kanske du skulle kunna reflektera lite kring det i din roll som har funnits längre i Försäkringskassan. Hur har ni jobbat med kommunikationskompetensens? Ja, alltså internt, vi har ju, jag skulle säga att vi har ett gott renommé och en stor förståelse för vår kompetens generellt inom Försäkringskassan. Såklart så finns det exempel när vi inte har det, men generellt så har vi en hög förståelse för vår profession. Jag tror att det delvis har att göra med att vi har haft ett så stort medietryck under så lång tid, där man har blivit, verksamheten har blivit beroende av presstjänsten, och det har liksom spillt över på hela kommunikationsavdelningen. Men en annan stor anledning är ju att vi har jobbat medvetet i nästan 10 år nu med att öka den kommunikativa medvetenheten. Vi har jobbat med kommunikativt ledarskap, den kommunikativa organisationen, och det har gjort att åtminstone i chefsledet finns det en stor förståelse för vad vi gör och vad vi kan bidra med. Men det är ju bara det interna, men vi behöver ju också, tror jag, öka medvetenheten i samhället kring vad kommunikatören gör. Jag tror att det finns en missuppfattning om att vi sminkar grisar och jobbar med någon slags ful PR, utan att här behöver vi öka allmänhetens kunskap av vad vi gör, att vi är en profession, att vår profession är jämställd med vilken annan profession som helst. Och här är ju ni som fackförbund en jättestor, jätteviktig roll faktiskt. Mm. Ja, men, och en jättebra reflektion tycker jag här i kommentarsfältet om att vi behöver jobba med vår egen självbild och de som vi använder när vi presenterar det jobbet vi gör och vår kompetens. Jag håller helt med om det. Vår självbild måste vara stolt och vi måste vara trygga i att vi som profession bidrar. Liksom. Ja, men och även att det handlar om att finnas också i kärnan av en verksamhet. Det är inte liksom ett stöd som kommer till på slutet för att leverera någonting annat, utan kommunikation är ofta i väldigt många verksamheter en kärnuppgift. Och inte minst, tänker jag, i ett förändrat säkerhetsläge där vi alla måste vara liksom uppmärksamma på det som händer med påverkanskampanjer och så. Det är också allt mer liksom seglat upp som en huvuduppgift för kommunikatörer, tror jag, i offentliga verksamheter. Det är faktiskt, vi pratade om det igår just utifrån det här, att jag tror att vår bild internt växte väldigt mycket i samband med covid. När vi lyckades få till en väldigt, väldigt tydlig intern kommunikation väldigt, väldigt snabbt, som skapade en stor trygghet i vår organisation. Det blev aldrig hysteriskt, och då tror jag att många som inte såg vikten av kommunikation innan förstod den då. Bra, och jag tror att vi ska börja knyta ihop säcken här. Jag tackar er som också har varit aktiva i kommentarsfältet. Och jag tror att den här frågan om yrkesstoltheten, vad det är vi bidrar med och den nytta som vi levererar i våra organisationer, det får vi följa upp och ta till oss att det behöver vi som fackförbund jobba med mycket mer. Så att vi också hjälps åt i professionen att sätta ord på nyttan, visa tydliga exempel på när kommunikatören har liksom bidragit in i affären, in i kärnverksamheten. Så ni får hänga med oss in i den diskussionen framöver, helt enkelt, så får vi göra ett uppföljande webbinarium. Och tack så mycket alla fantastiska panelister. Det har varit kul att få en inblick i er arbetsvardag. Och ni får gärna också kolla in förstås på DIKs webb. Där hittar ni våra rapporter och det vi jobbar med för kommunikatörer. Vi har en hel del webbinarier på gång, och Agnes har också tipsat om vårt nätverk just för er som är mer ensamma i er roll än våra panelister är här. Så tack så mycket och ha en riktigt bra dag resten, så hörs vi.